Sten. Hallå Sara. Får jag ställa lite frågor om chefspensioner? Mycket gärna. Vad skiljer en chefspension från en vanlig tjänstepension? En vanlig tjänstepension baseras ju på oftast ett kollektivavtal eller någonting sånt där. Och en chefspension, ja, det kan antingen handla om en speciallösning för en vd. Mm. Eller att det är en plan som tar vid där kollektivavtalen tar slut, alltså på höga lönenivåer då. Mm. Eller att man vill kanske ge en chef en högre pensionsmöjlighet då, parallellt med den vanliga tjänstepensionsplanen. Mm. Vem bestämmer vem som ska få en chefspension och vad den i så fall ska innehålla? Det här är upp till varje arbetsgivare, och om det är beprata vd så är det styrelsen som bestämmer vds förmåner. Mm. Och är det en anställd som inte är vd så är det ju bolagets ledning som bestämmer om man vill erbjuda och vad man ska erbjuda och hur den ska se ut och sådär. Mm. Så att det är upp till varje bolag. Mm. Jag har förstått att vissa chefspensioner kan behöva ses över vid årsskiftet. Varför då? Ja, det är ju så här att ITP2 har ju ett tak på 30 inkomstbasbelopp. Och därutöver brukar de, om det finns löner där över, så brukar man ha en chefspension på lönedelar över där. ITP1 å andra sidan har inte haft ett lönetak, eller har inget lönetak idag, men får ett samma lönetak som ITP2 från årsskiftet nu, 1 januari 2023. Och har man då ledande befattningshavare med höga löner som har ITP1, så behöver man se över om man ska ha en chefspension på toppen då. Precis som för ITP2-orna. Det är det som händer. Tack! Tack själv!